I Jesu, vår frälsares namn. Ja, vi ber om nåden att få stilla våra hjärtan och våra tankar vid Jesu fötter, lik Maria en gång. Vet ni, det är gott att få förbereda hjärtat innan mötet. Ni har säkert alla samma erfarenhet som jag, att ibland kommer man in i gudstjänstlokalen med andan i halsen och man sätter sig ner på bänken eller stolen och så känns det som att man är kvar utanför i tankar och planeringar och begär och så vidare. Jag har tänkt så här. När vi gör eller ska göra något viktigt, så förbereder vi oss, visst? Om ni ska ta emot gäster, bjuda på en middag, så planerar ni och förbereder er. Om vi ska åka iväg på en resa, så förbereder vi oss. Men när vi ska möta Herren i hans ord, så tar vi det ofta så lätt. Att vi liksom hoppar över eller skippar förberedelsen. Har ni upplevt det tillsammans med mig? Att ni kommer in med andan i halsen, sätter sig ner. Och så tror man att man ska få ett möte med Jesus. Viktigt att vi förbereder oss. Att vi stillar våra hjärtan, våra tankar. Domareboken 6. Vi har pratat om Gideon. Vi läste från början hur Israels barn gjorde det som var ont i Herrens ögon. Och han, Herren, gav dem i midjaniternas våld i 20 år. Midjaniternas hand. Israels barn ropade till Herren. Herren sände en profet till dem som kom med Herrens ord. Gideon får en kallelse. Han som var den minste. Herren sa till honom, jag är med dig. Sen kommer ett avsnitt där Gideon säger, om jag har funnit nåd för dina ögon, så låt mig då få ett tecken att det är du som har talat med mig. Och sen får han ett, man kan säga att löftet till Gideon bekräftas genom att ett offer bränns upp på ett märkligt sätt som jag inte kan förstå mig på, men jag tycker är märkligt sätt. Och efter det, om vi tar, läser den från vers 25 i Jesu namn. Den natten sade Herren till honom, tag den tjur som tillhör din far och den andra 20-åriga tjuren, riv sedan ner det Baals altare som tillhör din far och hugg sönder aseran som står in till den och bygg ett altare åt Herren din Gud överst på denna klippa och uppför det på vanligt sätt. Tag sedan den andra tjuren och offra den till brännoffer på resterna av aseran som du ska hugga sönder. Då tog Gideon med sig 10 av sina tjänare och gjorde som Herren hade sagt till honom. Men eftersom han var rädd för sin fars hus och för männen i staden, så gjorde han det inte på dagen utan på natten. När männen i staden tidigt följande morgon steg upp, se då låg Baals altare nedbrutet. Aseran intill var sönderhuggen och den andra tjuren var offrad som brännoffer på det nya altaret. Då sade de till varandra, vem har gjort detta? Och när de undersökte saken och hörde sig för, så fick de veta att Gideon, Joas son, hade gjort det. Då sade männen i staden till Joas, för ut din son, han måste dö. För han har brutit ner Baals altare och tagit sönder aseran som stod in till det. Men Joas svarade alla som stod omkring honom,
Vill ni utföra Baals sak? Vill ni komma honom till hjälp? Den som utför hans sak ska bli dödad för nästa morgon. Är Baal Gud så kan han försvara sig själv när någon har brutit ner hans altare. Därför kallade man Gideon från den dagen Jerobal, för man sade, Baal må utföra sin sak mot honom eftersom han har brutit ner Baals altare. Riv ner det Baals altare som tillhör din far och hugg sönder aseran som står intill. Baal, en kananeisk fruktbarhetsgud. Jag har läst att Baal går att översätta till Herre. Herre. Kom ihåg, Baal kan översättas till Herre. Som vi kan se i skriften så var ju Baals dyrkan ett stort problem bland Israels folk. De frestades av de omkringliggande folkens avgudadyrkan. De frestades att leva som de andra människorna. De frestades inte bara, utan de föll gång på gång. De föll till att leva som de övriga människorna, jo, som var runt omkring dem. Kommer ihåg när Elia utmanar Baals profeterna på berget Karmel. Då säger han, hur länge ska ni halta på båda sidorna? Om det är Herren som är Gud, så följ då honom. Men om det är Baal, så följ då honom. Kommer ni ihåg vad folket svarade? Jo, inte med ett ord. Det var tyst. Och jag upplever att bilden är lite likadan hos Gideon. Man tillbad nog Gud och Baal. Gud och Baal. Och det här tror jag är ett av djävulens trick i vår tid. På riktigt. Nu måste ni lyssna. Han kanske inte försöker få oss att sluta tillbe Gud. Att sluta läsa hans ord. Men han vill att vi ska förtrösta på Gud och någonting till. Gud och någonting till. Jesus varnar oss ganska kraftigt i bergspredikan när han säger att ingen kan tjäna två herrar. Ingen kan. Antingen kommer han att älska den ene och hata den andra, eller hålla sig till den ene och se ner på den andra. Vi behöver se till att vi har Gud. Att han är vårt viktigaste. Gud och hans ord. Som vi hörde redan innan. Viktigast och bäst. Nödvändigast. Gud och mammon pratar Jesus om. Mammon är ett arameiskt ord som egentligen betyder förmögenhet eller ägodelar. Och Jesus använder den beteckningen på pengar eller jordisk rikedom. Och när han nu säger, ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Kan inte tjäna två herrar. Vet ni, en gång när jag läste det här för något år sedan, så tog det faktiskt tag i mig på riktigt. För Jesus, han säger det inte som en rekommendation eller som en bra att ha med sig tanke. Att han säger inte åt lärjungarna att hörni, ni ska vara lite försiktiga med det här med mammon och Baal. Det är svårt att hålla balansen.
Han säger att det är omöjligt. Han säger att ingen kan. Ingen kan tjäna Gud och Baal samtidigt. Och då kan vi säga så här. Vi som människor, vi kan inte vara på väg till himlen och helvetet samtidigt. Vi kan inte tjäna Gud och mamman. Därför att i ett hjärta ryms en herre. Det är sanningen. Ändå är det ganska vanligt, vill jag påstå, av egen erfarenhet, tyvärr, att människan försöker sig på konststycket att tjäna både Gud och mamman. Kanske att man liksom vill få ut det bästa av två världar på något sätt. För mig var det så att när jag var bland världens barn ville jag leva som världen. Jag ville inte vara så annorlunda. Bland kristna så ville jag vara kristen. Jag ville inte vara annorlunda. Jag försökte att tjäna både Gud och mammon. Man satsar egentligen då på det här jordiska. Och så har man Jesus som en livlina. Man ber honom välsigna de egna vägarna. Man ber honom välsigna mina företag och mina påhitt. Och man ber Jesus att vara som en extra försäkring. När man ändå satsar på det här jordiska. Vi lurar oss själva om vi försöker gå den vägen. Vi lurar oss själva. Det har jag gjort. Och för att förtydliga. Nu är det inte frågan om att äga mycket eller lite. Det är inte frågan om att vara rik eller fattig. Utan det är frågan om vad vi förtröstar på. Vem vi tjänar eller vad vi tjänar. Vem som är herre i vårt hjärta. För vet ni, den som är herre i vårt hjärta, han kommer också att bli herre i vårt liv. Vi vet ju att Gud är en nitälskande Gud som inte kan dela hjärtat med Baal. Ja, eller vi kan säga att avguden får ha då vilket namn som helst. Om avguden heter jag, mig, världslig fåfänga, så går det inte. Det här möter vi redan egentligen i första budet. Jag är Herren din Gud som har fört dig ut ur Egyptens land, ut ur träddomshuset. Du ska inga andra gudar ha. Och nu vill jag säga så här. När Herren säger det här till oss ikväll, så gör han det av idel kärlek till dig och mig. Vet du varför? Det är av idel kärlek. Därför att, lyssna noga, alla avgudar, de är inga gudar. Är Baal Gud? Nej. Avgudar är inga gudar. Det är tomma, falska, ihåliga avgudar som kommer att lämna människan i sticket när dödens ängel knackar på och människan ska lämna den här världen. Då lämnar alla avgudar dig helt ensam. Helt ensam. Det går alltså inte att fästa hjärtat vid båda. Både Gud och mamman. Eller Gud och Baal. Men det är av kärlek som man säger det. Därför att de kommer att lämna dig ensam. Nu lockar mamman oss alla på ett eller annat sätt. Och den har en stor dragningskraft. För vet ni, vi människor är sådana att av vår natur
så skulle vi så gärna vilja förlita oss på någonting jordiskt och någonting yttre. Det är så. Vi skulle så gärna vilja ha någonting vi kan ta tag i, ta fast i, förlita oss på. Det är ju så. Ibland är det religion som vi vill lita oss på. Ibland är det yttre tecknen. Vet ni, jag har tänkt i första Samuelsboken 4. När Israel är i krig med filisterna. Och det går inte så riktigt bra. Och då är det ju någon som kommer på där att men just det, vi har ju inte förbundsarken här. Låt oss hämta förbundsarken från Silo så ska den hjälpa oss. Och ni vet hur det gick. Filisterna tog förbundsarken av dem. Ibland har jag tänkt att om det här kan vara en bild på att när vi förlitar oss på det yttre tecknen som Herren har gett. Förbundsarken var ju inte Gud. Men Israels folk blev vilseförd till att lägga förtröstan på den istället för att sätta förtröstan på Gud. Och då har jag ibland tänkt så, vad har vi som vi sätter vår förtröstan på? Ibland blir det i religionsutövning, i olika religionssaker. Och det som egentligen skulle vara oss given till välsignelse. Och så måste Gud ta kraften bort ifrån det. Eftersom vi satte vår förtröstan på det yttre tecknen eller någonting istället för på Gud. Så är vi som människor. Den som är världsligt sinnad, han sätter sin förtröstan på helt andra saker. Han bygger upp liksom en säkerhetsring där han förlitar sig på en stabil inkomst. Han förlitar sig på ett bra yrke och en bra jobb. Han har satsat på fonder och aktier och tittat hur det går och förtröstar på dem. Bygger upp en god pension och så har han en säkerhetsring som man kan falla tillbaka på när livet vacklar. Men en trygghet som är baserad på materiella tillgångar. Ingen bra trygghet, hörni. Ingen bra alls. Ja, vår käre frälsare, han blev också lockad med rikedom när djävulen frestade honom. Men han föll inte. Men många i vår tid faller ner för denna avgud. Och så blir de bekymmersfria. Nej. Man upptäcker snart att man får många fler bekymmer. Inte minst hur jag ska behålla nu allt som jag har samlat ihop. Ja, men tänker du. Människan måste väl ändå få ha någon trygghet. Någonting att förlita sig på. Det är sant. Det är sant. Vi har ett behov av att ha en trygghet. Även om det finns, ja naturligtvis finns det människor som man undrar om de ens söker någon trygghet. Det verkar som att de bara söker spänning och utmaning. Men jag tror att vi alla innerst inne behöver ha någonting att sätta vår förtröstan, vår trygghet till. Någonting vi kan förlita på. Psaltaren 20. Andra förlitar sig på vagnar och hästar. Men vi berömmer oss av Herrens, vår Guds namn. Det sjunker ner och faller. Men vi reser oss upp och blir stående. Att förlita sig på häst och vagn kan säkert ha många betydelser och appliceras på många sätt. Om vi är få eller många, det spelar ingen roll. Om du är rik eller fattig, så har vi, det spelar ingen roll. Men att förlita oss på Herrens, vår Guds namn. De som förlitar sig på häst och vagn eller någonting annat yttre, de kommer förr eller senare att sjunka ner. Vi som har satt i vår förtröstan på Herren, vi kommer också att falla. Men vi reser oss igen.
Vi reser oss igen och söker åter frälsning, försoning, upprättelse och förlåtelse i Jesus. Och därför vill jag påminna om de kända orden i Apostlagärningarna 4:12. Hos ingen annan finns frälsning. Inte heller finns det under himlen något annat namn givet genom vilket vi kan bli frälsta. Okej, Gideons första uppdrag när Gud nu har kallat honom. Att göra rent eget hus. Han ska riva ner Baals altaret. Då frågar jag så här. Varför fick inte Baals altaret vara kvar? Och så byggde Gideon ett altare till Herren bredvid. Varför kunde han inte göra så? Varför kunde inte Gideon bygga ett altare till Herren bredvid Baals altaret? Han måste riva ner Baals altaret först. Jag tänker så här. Nu får vi var och en se till oss själv. Om vi har ett Baals altare hemma. Eller någonting annat som vill vara herre i vårt liv. Vad kommer du att välja när du kommer hem från jobbet och du är trött? Du har haft en tuff dag och du har två altaren resta i ditt hem. Jag tror att vi av vår kötslighet och svaghet kommer oftare att välja Baals altaret. Jag tror det. Gideon river ner Baals altaret. Det är såna saker, vet ni, som ger människan oro och bekymmer. Kötslighet, med andra ord. Jesus har ju sagt att ni ska inte göra er bekymmer av era liv. Och när vi säger att ni ska inte göra er bekymmer, så vet vi att det är lätt att säga så. Gör er inte bekymmer. Och så gör vi ändå bekymmer. För vi vet alla vad bekymmer är. Visst? Vi har erfarenhet av oro. Vi har erfarenhet av fruktan. Vi är rädda att vi inte ska klara oss. Vi oroar oss för hälsa, för ekonomi. Vi oroar oss för att vi ska få vad vi behöver. Vi är rädda för att inte orka med allt. Vi tror att vi inte ska klara oss. Vi umgås med oroligheter. Sover dåligt. Vaknar om morgonen utsliten. Vem kan med sitt bekymmer sätta till en enda an på sin livslängd? Nej, det kan vi naturligtvis inte. Möjligtvis att vi kortar våra liv med onödiga bekymmer. Och det är sånt som han vill ta av oss. Att vi inte behöver ha bekymmer. När vi får ha Herren att förtrösta oss på. Och när det finns så stora, stora löften i den här boken som inte kan ljuga. Den här boken som talar sanning. Och så finns det så stora, stora löften att vi får lämna alla dessa jordiska bekymmer åt Jesus. Och då tänker vi, ja, men då borde det ju ändå vara lätt att bara få ge allt åt Jesus. Och säga, ta du allting. Och så litar jag fullt och fast, Gud, på att du tar hand om mig. Samtidigt som jag fortsätter att ha ett Baals altare hemma. Nej, så går det inte. Därför vi behöver ta bort Baals altaren. Det som blir herre, alltså det som blir herre i våra liv. Ett Baals altare som blir herre i våra liv. Kasta alla bekymmer på honom.
på honom. Och låt dem vara kvar. Visst. Här finns så dyrbara löften här. Vi får kasta alla våra bekymmer på honom. Och endast ha ett altare. Till Herren. Tillbaka till Gideon. Vers 27. Då tog Gideon med sig 10 av sina tjänare och gjorde som Herren hade sagt till honom. Men eftersom han var rädd för sin fars hus och för männen i staden, så gjorde han det inte på dagen utan på natten. Vi har pratat om hörsamhet och lydaktiga hjärtan. Nu gjorde Gideon som Herren hade sagt honom. Han gjorde upp med den avgudadyrkan som fanns i hans egen familj. Alltså Herrens ord fick verka lydnad i Gideon. Så att det blev en lydnad. Ni kommer ihåg vad vi sa om vishet, ni som var här då. Den som hör mina ord och handlar efter dem ska liknas vid en vis man. Ibland har jag den erfarenhet när Herren har talat till mig, till mitt hjärta och påmint mig om någon sak som jag behöver lägga bort. Och så låter man det liksom vara någon dag. Så rinner det liksom sand mellan fingrarna bort. Och så försvinner allt. Och så glömmer man det. Han är upplevt lite likan. Herren säger kanske, det här dagen, det här behöver du reda ut. Det här behöver du göra upp med. Så tycker jag att man, ingen lämplig tid just nu. Det är ju, barnen har varit sjuk och jag har haft så mycket annat. Och så att jag väntar någon dag och låter svan. Och så måste Herren med sitt ord och sin ande komma en gång till. Och ta tag i mig. Gideon. Ja, han var rädd, står det, för sin fars hus. Så han väntade till följande natt. Men han väntade inte ens till följande dag. Den följande natt gick han och slog ner Baalsaltaret. Se, nu är den rätta tiden, säger aposteln. Nu är den rätta tiden. Nu är det frälsningens dag. Ikväll, om Herrens ande och ord påminner dig om att det finns saker du bör sätta bort och göra upp med, så är det ikväll. Idag är nådens tid och idag är frälsningens dag. Nu är den rätta tiden. Nu är den rätta tiden att föra fram det här inför Herren. Och säga, Herre, jag vill göra upp med det här. Jag har ingen kraft i mig själv. Men jag vill. Alltid. Det är alltid så. Det är alltid så. När Guds ande och ord påminner oss. Det är då den rätta tiden. För annars. Ja, ni vet. Kan förhärda våra hjärtan. Genom att stå emot. Så är det. Som vi sa. Kom ihåg. Att det är av kärlek som Gud gör det här. Eftersom det inte finns några riktiga gudar, andra gudar, än Gud, Fadern. Kom ihåg, alla avgudar kommer att lämna er ensam. Därför som han vill bli din Herre. Så att du med Thomas kan säga, min Herre och min Gud. När de undersökte saken och hörde sig för nu, så fick de veta att det var Gideon, Joas son, som hade gjort det. Folket blev riktigt upprörd. Folket blev upprörd över att Gideon högg ner ett Baalsaltare. Jag undrar om folket var lika upprörd när man byggde Baalsaltaret. Knappast.
vers 30. Då sade männen i staden till Joas, för ut din son, han måste dö. Eftersom Gidon hade rivit ner Baalsaltaret så ville folket döda honom. Så kommer det alltid att vara. Den som vågar. Den som vågar gå emot avgudadyrkan i vårt samhälle kommer på ett eller annat sätt att lida förföljelse. Den som vågar gå emot avgudadyrkan i vårt samhälle kommer på ett eller annat sätt att lida förföljelse. Kan bara läsa i apostelgärningarna hur det gick. Men jag tycker det är så märkligt också i apostelgärningarna 5. När jag var inför stora rådet. Jag måste bara få läsa en vers där. Jag tycker så oerhört starkt. Apostlarna hade varit inför stora rådet. Och de hade förbjudit dem att predika i Jesu namn. Petrus och apostlarna svarade då att de måste lyda Gud mer än människor. Ja. Och sen i slutet där. Från vers 40 så kallade de in apostlarna. Lät piska dem och förbjöd dem att tala i Jesu namn. Sedan släpptes de fria. Och så står det i vers 41. Och apostlarna gick ut från stora rådet glada över att de hade ansetts värdiga att lida smälek för namnets skull. Apostlarna var glad för att de fick lida smälek för namnets skull. För sitt eget namns skull. För församlingsnamnets skull. Organisationsnamnets skull. Nej, för Jesu namns skull. Var de glad att de fick lida smälek. Gideons far. Det är ju ett bra argument här. Om Baal är Gud så kan han väl försvara sig själv. Eller hur? Om Baal är Gud, då kan han väl försvara sig själv. Nå? Kan vi ställa oss frågan ikväll? Vi som är så benägna till mammons dyrkan. Vi som bär på så mycket omsorg och bekymmer själv. Hur ska vi kunna bevaras? Jag tänker att det går nog säkert bra för er. Men hur ska jag någonsin komma fram till himlen? Ja, i mänskliga ögon så ser det helt omöjligt ut. Helt omöjligt. Jesus säger, sök först efter Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra. Visst? Sök först efter Guds rike och hans rättfärdighet. Då börjar vi förstå att jag med min rättfärdighet kommer aldrig att komma fram. Då börjar vi förstå varför vi ska ha Guds ord överst på listan. Vi börjar förstå varför Guds rike och hans rättfärdighet är så viktig för att vi ska få del av Jesu Kristi rättfärdighet. Den som han vann till oss.
men som han gjorde till oss i sin stora, stora kärlek. Så att han får bli min hjärtats brudgum och herre. För vet du, jag tror faktiskt, på riktigt, så tror jag att om Jesus Kristus från Nazaret får bli den dyrbaraste vännen på mitt hjärta, så kommer så otroligt, oerhört mycket av världslig omsorg, oro och bekymmer att falla av. Jag tror så. Därför att vi får ett annat bekymmer, och det är att vårda om relationen med Jesus. Och om Gud i sin nåd vill öppna våra andliga ögon, bara lite grann, så att vi kunde få se in i den härlighet och den himmel och den evighet som väntar oss, tror jag att vi kan bäras medlek för namnets skull med glädje tillsammans med de första apostlarna. Skaparen som har gett dig livet, han vill vårda dig, vill ta hand om dig. Han säger, är inte ni mycket mer värda än några sparvar? En himlens fåglar som Gud föder. Ja, säger Jesus. Är det inte då gott för lärjungen att bara få gå i mästarens fotspår? Vet ni, en gång när Jesus frågade av lärjungarna. Hörni, lärjungar, sa han. Kommer ni ihåg när jag sände iväg er? Utan börs, utan ledersäck, utan sandaler. Och så frågade han, saknade ni något? Kommer ni ihåg när Jesus frågade? Saknar ni något? De sa, nej, inget. Inget hade de saknat. När Jesus sänder iväg dem utan allt. Och de saknar inget. För de hade ju allt när de hade Jesus. Så må Gud, vår käre far, må han föröka vår tro och vår tillit till honom. Ofta, som vi sa innan, så gör han det genom yttre och inre fostran. När han vill få oss att förtrösta och förlita på honom. Och den som söker de himmelska skatterna i Guds ord, särskilt i gudstjänsten, kommer att erfara att Herren vill ge. Han vill ge. Gud verkar genom sitt ord och sin ande. Vi hörde ju från förklaringen till andra trosartikeln. Det är han. Men i tredje trosartikeln så får vi höra att det är Guds ande som kallar, upplyser och församlar oss. För att han vill vårda om oss, sköta oss och bära oss fram. Och det är ju därför som vi behöver lyssna igen. Sätta oss ner och igen höra. Och då kommer vi att förstå och inse en annan sak. Att detta att vi samlas till möten, vi samlas till gudstjänst för att höra Guds ord. Hör ni? Det är inte bara en sysselsättning bredvid en massa andra sysselsättningar som vi har. Nej. Vi kommer att lägga märke till att det blir vår enda räddning. Att höra Guds ord igen och igen. Höra de dyrbara löftesorden från vår käre frälsare. När han säger till oss ikväll, min son och min dotter, var vid god tröst. Dina synder är dig förlåtna. I Herrens Jesu Kristi Nazarens namn och i kraft av det oskyldiga försoningsblodet så är dina synder förlåtna. Kom till mig, du som bär på tunga bördor och arbetar, så ska jag ge dig vila. Får du säga med aposteln,
Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. Och det är en stor vinning när den egna strävan och den egna kraften och det egna jagande efter vind tar slut. Och man finner vila hos honom som är vår kraft. Inte så att vi blir någon helgon. Utan vi sa, som vi sa redan innan, vi har ofta orsak att göra besök både i Getsemane och på Golgata. Skuldebrevet vittnar nog hårt mot oss mammondyrkare och avgudadyrkare. Men kära vän, om du vill se den blodiga genomstångna handen när han river itu ditt skuldebrev och säger till dig, det är fullbordat. När Jesus säger på Golgata, det är fullbordat, då menar han att det är fullbordat. Och när du får se hans blodiga läppar, och så börjar de predika förlåtelse till dig. Han säger, Fader, förlåt dem, ty de vet inte vad de gör. Och så får du bli kvar vid det här och se honom. Du får bli kvar också när mötet är slut och se på din försonare. På han som tog ditt skuldebrev. Så hör ni, kära vänner, sök alltid skydd hos Jesus vid Golgata. Det finns ingen annan plats där en helig Gud och en syndare kan mötas än i gudamänniskan Jesus. Det finns ingen väg, annan väg till Faderns hjärta. Det finns inget annat blod som kan rena dig. Det finns inget annat namn under himlen givet genom vilket vi kan bli frälsta än Jesus namnet. Och till sist bara en avslutande vers. Johannes 16, vers 33 säger Jesus. I världen får ni lida. Men, säger han, var vid gott mod. Jag har övervunnit världen. Visst hörde ni rätt? Du kommer inte att vinna över världen. Men Jesus säger, var vid gott mod. Jag har övervunnit världen. Må Guds vilja få ske med oss var och en. Amen i Jesu namn. Ja, Fader, vi tackar dig genom Jesus Kristus, vår kära och dyre frälsare. Vi tackar dig, Herre, för att ditt blod har kraft att rena oss från all synd. Och vi tackar dig, Herre, för att du har berett och gjort en frälsning för oss. Och vi tackar dig, Jesus, för att allt är fullbordat. Och vi tackar dig för att du därför kallar oss till ditt efterföljd. Och så ber vi dig, Herre, att ingen enda som är här idag ska vara så obarmhärtig, så hård mot sig själv att de utestänger sig från din nåd, utan tar emot ditt blod och ditt evangelium när det erbjuds åt oss fattiga syndare. Ja, Herre, förbarma dig över oss. I Jesu namn. Amen.